Foto Andreas L. Eriksson, Bildbyrån. Det ryktades om en flytt till IFK Göteborg, men det blev Trelleborgs FF. Nu berättar Dennis Hymmet om sitt val. Dennis Hymmet, 21, imponerade i Superettan med Gävle i förra säsongen. När Poya Asbaghi tog över IFK Göteborg ryktades det om att anfallaren skulle följa efter, men det blev istället en flytt till allsvenska nykomlingen Trelleborgs FF. Nu frågar Kvällsposten om blåvitt ryktena. Jag har en bra dialog med honom, Asbaghi, både på och utanför plan, men vill inte gå in på exakt vilka som var intresserade. Men det blev Trelleborg eftersom jag känner Patrik Winqvist sedan tidigare och eftersom det var just den klubben som visade mest intresse, säger Hymmet till tidningen. Hymmet gjorde 12 mål i Superettan förra säsongen. Han är inte rädd för allsvenskan, med tanke på sin bakgrund i franska Troyes. Jag vet att allsvenskan inte står sig mot franska ligan. Framförallt så är det snabbt i tempot. Gör man ett misstag i Frankrike så riskerar man ett baklängesmål, även om man tappar boll högt upp i plan. Jag kände direkt i Superettan att motståndarnas beslut tog längre tid och att jag var snabbare i både fötter och huvud, säger 21-åringen till Kvällsposten. Artikeln presenteras av klicka här för att få din exklusiva bonus, fotbolltransfers.com, info@fotbolltransfers.com.